Gamla stan. Byte till Djurgårdsfärjan.
Nästa T-centralen. Byte till tunnelbanan mot Kungsträdgården, Akalla och Djurgårdsta samt till Hemtåg och Spårvägsdel. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Nästa Östermalmstorg. Byte till tunnelbanan mot Norrby centrum.
Steve. Nästa kala plan. Säkerhetsinformation: rör aldrig dörrar som stängs. Du kan skadas om någon fastnat. Dra genast i nödbromsen. Nästa gärdet. Gropsten.
Nästa ropsten. Slutstation. Byte till Lidingöbanan och bussar mot Lidingö.